När man skriver plugins till Wordpress så finns det faktiskt många grejer som kan gå fel. De två kategorierna utav fel, om vi säger så, skulle kunna vara dels att jag har skrivit fel i min POP-kod så att det är de felen som gör att saker och ting funkar inte. Men det finns en kategori till, en väldigt stor kategori, speciellt i början när man gör sina plugins. Och det är att man helt enkelt har formalia fel på saker och ting. Man kanske inte får liv i sitt plugin på grund av att man har stavat fel någonstans. Det är nog det vanligaste formalia felet skulle jag säga. Det kan också vara att saker och ting helt enkelt krockar med något annat plugin som man har. För att slippa alla sådana här problem, för att få sin resa från start till färdigt plugin som snurrar så är ordning och reda jätteviktigt att tänka på. Om vi börjar med de filer som du har i ditt plugin, de filer som utgör ditt plugin, så här kommer en liten rekommendation på hur vi gör det där för att ordna den här strukturen på saker och ting. Eh, det gröna längst upp är mappnamnet på mitt plugin. Det är där jag har helt sonika gjort mitt plugin. Jag vill ge mitt mappnamn ett unikt namn av den enkla anledningen att eh, mitt plugin är ju tillverkat av mig och befinner sig i en mapp på någon server någonstans på jorden. Det här mappnamnet måste vara unikt. Eller rättare sagt, det måste inte vara unikt och det är precis det som kan ställa till det. Om jag, till exempel, som utvecklare skapar ett plugin så kommer pluginet att funka på min dator. Men om någon annan installerar pluginet och kanske har ett liknande plugin eller ett annat plugin med samma mappnamn så kommer jag att skriva över filerna tillhörande det där andra pluginet. Så mappnamnet som du ger, se till att det mappnamnet är ett unikt namn. Ni har ju alla användarnamn på exempelvis webbskursservern eller något liknande. Använd gärna användarnamnet och någonting lite mer för att få till det här unika i filnamnet. Sedan så ska det då i den här mappen finnas en del filer som utgör själva ditt plugin. Här har vi en liten bra idé på hur man kan namnge sådana saker. Om mappnamnet är ett unikt namn på själva pluginet så samma får bli huvudfilen för ditt plugin. Så låt oss säga att jag har gjort ett plugin som heter plugin Unik namn, så vill huvudfilen till det här pluginet, det är mycket smart att döpa den till plugin I den här så kan jag lite beroende på vad det är för plugin jag gör naturligtvis, en del plugin är små och en del plugin är stora, en del är enorma. Beroende naturligtvis på vilken funktionalitet jag har, vad mina filer behöver lösa för problem, så finns det olika mappar som jag kan tänkas sk kunna skapa. Det jag vill se till är att allting som rör mitt plugin finns helt sonika i den här mappen och har ett bra namn. Om till exempel mitt eh, plugin innehåller bilder så naturligtvis gör en mapp som heter Images eller liknande och lägg alla bilder där. Om jag ska ha flera stilmallar till min fil, gör en mapp som heter CSS och lägg stilmallarna där. Så det leder oss fram till två filer som man inte ska glömma av. Dels filen readme.txt som är en vanlig textfil innehållande exempel på hur man använder pluginet, vem som har skrivit det. Lite allmän text om pluginet i stort helt enkelt. Och eh, nästa fil som heter screenshot.png Screenshot.png är eh, en screenshot helt enkelt som med en bild visar något typiskt för ditt plugin. Låt oss säga att du har ett plugin som är av typen gör bildgalleri exempelvis. Varför inte då ta och göra en liten fyrkantig screenshot.png-bild som visar upp hur bildgalleriet ser ut. När besökare sedan på wordpress.org plugins har sökt på till exempel bildgalleri så får man upp massvis med träffar med alla olika bildgallerier som finns och den bilden som visas upp där på webbsidan är filen screenshot.png man underlättar ordentligt för användarna den här scrollningstiden och förbättrar den en hel del genom att ge ett bra namn på, eller en, tillverka en bra bild, en talande bild för pluginet och döpa den här bilden till Screenshot.png. <hör> När vi eh, håller på med eh, att göra plugins så kommer vi ofta att behöva använda oss av olika filer. Till exempel vill du kanske hämta in någon JavaScript-fil du har gjort, du vill kanske mata in någon stilmallsfil och mycket, mycket annat. För att hitta de här filerna så kan vi ju inte göra länkar på det sättet som vi är vana vid. Vi kan ju inte göra en länk som börjar med https colon, slash, slash, och så vidare. Det bryter ju mot hela idén att man ska kunna installera ett plugin på olika datorer naturligtvis. Av den enkla anledningen så finns det en hel del funktioner i Wordpress som vi använder oss av som helt enkelt tar reda på vad heter jag som fil just nu? Eller vad heter mappen som jag befinner mig i just nu? Vi ska kika lite grann på sådana här filer som man då använder en hel del när man gör just wordpress-drivna saker. Det kan vara plugins och det kan vara teman när man använder de här i båda fallen så att säga. Om vi till exempel skriver ut plugin -dir path och ger indatan till den här funktionen understreck, understreck, file, understreck, understreck. Den här understräck, understräck, file, understräck, understräck. Det där är en magisk POP-konstant som normalt sett pekar på filen som exekveras just nu. Alltså filen som jag för tillfället befinner mig i. Om jag skickar den som indata till funktionen plugin dirpath så kommer helt sonika svaret av den här funktionen att vara mappnamnet där den här filen ligger i. Plugin Dirpath är en av de mest använda funktionerna i Wordpress för just att skapa plugins. Så den kommer vi ihåg. Nästa bra ha funktion är att man exempelvis kan på den här plugin dirpath funktionen ge lite extra parametrar till den där eller lägga till lite extra saker. Låt oss säga att jag har ett plugins och i mitt plugin så har jag en undermapp som heter Includes och i den mappen finns en funktion som heter Functions.php. Om jag vill hämta in den filen eller använda mig av den filen på något sätt så säger jag precis som förut förut, dirpath understreck understreck file understreck understreck och jag får då reda på sökvägen till mappen som jag befinner mig i. Därefter använder jag punkten för att konkatenera på ytterligare en text och den texten är includes functions.pop Resultatet ser vi i under den här fyrkanten. Den eh, kommer att använda plugin dirpath file för att ta reda på mappen där pluginet befinner sig och därefter konkatenera på, alltså lägga på, includes snedstreck functions.php På det sättet använder vi helt sonika den här möjligheten att kunna använda plugin dirpath för att få reda på var jag befinner mig och sedan lägger jag på lite extra text som kan tänkas behöva. Plugin Path är en, som jag sa, mycket vanlig funktion för att kunna skapa mig frågor till Wordpress om var jag befinner mig. Och Det använder man jätte, jätte ofta när man gör plugins. Jag tänkte visa ytterligare ett sätt vi kan använda oss av för att göra precis samma sak som i föregående exempel. Plugins URL är en funktion som ger mig en URL till något. Om jag säger pluginsurl URL file så får jag en URL till mappen som jag befinner mig i för tillfället. Om jag låt oss säga vill ha en länk, en vanlig webblänk till något så är det funktionen pluginsurl som jag använder mig av. Om jag exempelvis säger pluginsurl Namnet på en fil och sedan komma understreck understreck file så kommer den att skapa den länken som vi ser längst ner på bilden här. Alltså en länk till mappen som vi befinner oss i och sedan så lägger jag på images icon.png eftersom jag vet att i mitt plugin så har jag en mapp som heter icon.png som ligger i mappen images. Så på det sättet så kan jag använda mig av exempelvis plugins URL för att få en HTTP-länk någonstans. Plugins URL är en funktion som har många fördelar med sig. Eh, att skriva med hårdkodat liksom Länken till en sida det ska vi ju inte göra av den enkla anledningen att då kan vi inte flytta pluginet någonstans. Istället vill vi använda en funktion som tar reda på var vi befin <coughs> befinner oss och eh, bland dem så är Plugins URL en av de mer använda. Utan att vi tänkte på det så fick vi faktiskt med en hel del fördelar med just att använda oss av plugins URL. Länken som vi skapade var en HTTP länk. Hade jag haft SSL aktiverat på sidan så hade jag istället fått en länk som hade börjat med HTTPS och så vidare. Hade jag exempelvis haft min mitt plugin installerat i en Wordpress Multisite så hade pluginet i sig, utan att jag som programmerare av pluginet hade behövt göra någonting, så hade pluginet fungerat strålande på en multisite också. Detta på grund av att vi använder oss av den här Plugins URL. Så funktionen Plugins URL ser till att göra massvis med magiska saker bakom ytan så att säga utöver att den helt enkelt på ett mycket smidigt sätt visar vilken mapp jag befinner mig i. Det kan verka trivialt att få reda på vilken mapp jag befinner mig i, men väldigt mycket av av pillrandet med att skapa sådana här widgets hanterar just biten med att ta reda på vilken mapp jag befinner mig i och kunna peka ut en fil i mitt plugin eller i mitt tema som jag vill komma åt helt enkelt. <hör> nu kommer vi till en liten överkursbit här när vi... När vi ska göra ett plugin och någon trycker på activate på pluginet. Då kan vi detektera att någon aktiverade pluginet. Kanske finns det saker som vi vill göra när någon har aktiverat oss. Kanske är det några tabeller i en databas vi vill uppdatera, kanske vill vi lägga till värden i en databas, kanske är det en hel tabell som vi vill skapa, kanske vill vi skapa någon kolumn, kanske är det helt enkelt saker som vi behöver göra på systemet för att mitt plugin ska funka. När någon aktiverar ett plugin så kan jag registrera en så kallad Activation hook som gör att jag får möjligheten att upptäcka och så att säga detektera en viss händelse. Vi tar ett litet exempel på det där. Låt oss säga att eh, jag skapar en Activation Hook och eh, jag har en eh, fir eller en funktion kopplad till min Activation Hook och den här hooken heter mitt plugin install. Den här hooken ska upptäcka när någon har aktiverat mitt plugin och när någon har aktiverat mitt plugin då vill jag kolla om, om, om det helt enkelt funkar. Fungerade till exempel det här med att, att, upp, att lägga till oss att aktivera oss? Vi tar ett exempel på det där. Mitt plugin install, den här funktionen, kommer att göra en liten koll. Det är nämligen så att för att kunna göra, för att kunna använda mitt plugin som jag nyss har gjort. I sådana fall så behöver man köra Wordpress minst i version 5.2 säger vi. Dra till med en siffra. Jag kollar med en if-sats om versionen som körs just nu med hjälp av GetBloginfo. Om versionen på Wordpress här och så jämför vi detta med 5,2 och eh, skiljetecknet däremellan är mindre än, det vill säga om versionen som körs just nu är mindre än 5.2. Då funkar inte mitt plugin, det vet jag därför att jag använder funktionalitet som kom i version 5.2 exempelvis. Man kan inte aktivera mig på, det här, på den här Wordpress-sajten eftersom versionen av Wordpress är för låg. Då vill jag göra två, gånger. två saker. Dels vill jag köra en funktion som heter Deactivate plugins. Och ge den in datan oss själva. Så att vi helt enkelt inaktiverar oss själva. Och Nästa sak jag vill göra är att skriva ut ett felmeddelande som lyder Det här pluginet kräver version 5.2 eller högre. Så när vi aktiverar ett plugin så kan vi om vi använder oss av, vad ska man säga, exempelvis lite nyare saker i Wordpress eller vi kanske vill när vi när vi detekterar att någon vill aktivera oss kanske vill vi lägga till någon tabell i en databas eller något liknande. Vi kan helt sonika detektera att någon har aktiverat oss och då kan vi göra vissa saker. Eh, Register Activation Hook och den funktionen ser då till att registrera en funktion som vi kör om pluginet blir aktiverat. På samma sätt så kan vi upptäcka om någon deaktiverar oss. Låt oss säga att vi har i vårt plugin som vi har skapat. Eh, vi har gjort en tabell och eh, tabellen innehåller massvis med saker som vi lagrar i vår eh, lilla plugin som vi har gjort. Och på samma sätt som vi kan detektera om någon har aktiverat oss så kan vi helt sonika detektera om någon har inaktiverat oss. Låt oss säga att någon har eh, eh, inaktiverat ett plugin som har skrivit till en del saker i en databas någonstans. När pluginet deaktiveras då vill vi antagligen städa lite grann och ta bort helt sonika de sakerna vi har gjort. Vad som den här funktionen gör det är ju högst beroende på vad funktionen har så att säga ställt till med. Men på det här sättet funkar det i alla fall. Vi aktiverar en hook, en deactivation hook som den här heter och den här funktionen gör alla saker som har med deaktivering av plugin att göra. På samma sätt som vi kan detektera om någon har aktiverat eller deaktiverat oss Så finns det en mycket bra funktion som heter Register Uninstall hook. På samma sätt som tidigare så kan vi då skapa oss en fil som heter uninstall.php Det här är ett speciellt namn på en funktion som vi kan använda och det som helt enkelt händer är att om någon avinstallerar det här pluginet så kommer den här funktionaliteten som vi har skrivit i just uninstall.php-filen att köras. Låt oss ta vårt gamla utslitna exempel med att vi har ett plugin som har skapat till exempel en databastabell innehållande massvis med information. Kanske är det som så att när pluginet avinstalleras så vore det ju otrevligt av oss att inte städa upp efter oss. Så om vi har skapat till exempel en databastabell så ska ju naturligtvis pluginet uninstall.php se till att ta bort den här tabellen som vi skapade. Så alla sådana saker som har med uppstädning helt enkelt att göra när ett plugin avinstalleras. Alla sådana saker tar vi och lägger i en fil som vi kallar för Uninstall.php. Vi behöver naturligtvis inte ha den här filen till alla plugins som vi gör, men alla plugins som på något sätt har skapat något på fil, någon fil någonstans på servern eller gjort en förändring på servern, ett plugin som har tillfört någonting i filer eller något liknande. Har vi gjort det så måste vi vara jättenoga med att också göra en fil som heter uninstall som helt sonika tar bort de här förändringarna så att när vi har avinstallerat ett plugin så finns det inte kvar några spår av pluginet på servern. De plugins som inte gör det, de är helt enkelt inget vidare därför att man ska städa upp efter sig helt enkelt. Så är det.